vart lös på skit. Jag har mina sätt dit. Servon. Servon. Ja, ja, ja. Det är i makt. Kanske var vi på fel mot fjället. Men fler var det syns. Kanske ta tankant då. Mm. Skickat med lite där va? Ja, fan. Det kan vara öppna lite grann på det. Passera fältet.